And so far, Tercev. Spårar till, som man måste rädda. Han klarar inte det. Jean-Michel Zell har vunnit VM-guld. Coiffeur et surtout d'obscur. And how fit a match like that last one against Matsushita has to leave a mark. The world number one. The opponent about to be added to the list. Not looking as invincible. Oh, what a European doubles champion with Roscoff was Samsonov. See what I can not see him losing. But you never know. It's rapide, fait des circuits. Avantage suffisant pour pouvoir se reposer, surtout pas face à Waldner, maintenant 27 d'ailleurs. Et 20... Un joueur qui espère pivoter, c'est assez désespérant. Voilà. Zoran Primorac, som numera spelar för sitt hemland, så att säga, Kroatien. Så spelar han alltid bra mot honom, extra bra skulle jag vilja säga. Gio började ju bra i första set och stod kvar med sin backset mot Waldner i VM-finalen. Waldner fick då 11 av 14 bollar. Varför har han så svårt? Spelar Zoran bra mot Gio? Jag vet inte. Han känner att han har lett mot Gio. Gio inledde alltså med 4-1 egen serve. Primorac detsamma i sin serve. Och vilken backhand han slår in där. Aj, aj, aj. Han returnerat. En serve kvar för Primorac i det här servegamet. Oh! Tog en tvåan retur. Backa inte Waldner. Backa inte. Spela inte feg. Det är 3 stycken matchbollar för Primorac. Saken är klar. Kroaten, Zoran Primorac, har slagit ut VM-finalisten Walmer. Well, that's the dream. Brilliant counter topspin from Primorac. Just got to hold this game together, hold that nerve. Hold it up. Psychology has been an absolutely incredible. What a shot! Oh, what a backhand defence from Primorac. Kreanga keeping him down the backhand. He's bringing it back. Gets across to the forehand. Still in the back. Kreanga with the forehand. He's on the ground. Oh, just that. It's 13 ace. First point post timeout to the Greek. That's a brilliant shot. In this game, Primorac leading by 3 games to 2. Best of 4, remember. Oh, brilliant! Primorac again in the deep. Oh, and what a winner from Kreanga! With a heavily topspin reverse.